Oh!
Alex! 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 Al
Ja, det är bra.
andare. Stäng målet! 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 Stäng målet!
Maxi, Alex!
Hug it, hug it. Hold it!
Höger! Kom! Ja, det är fortsatt! Nej, men vad är det här för någonting? Han mot dig! Vad är det som händer? Det var inget som är bra.
Yeah.
Höger!